Vi koncentrerar oss i första hand på Seifedinov på bana nummer ett. Han tar täten, Iversen kommer långt ut i fjärde spår och invändigt så kommer också... Kommer på insidan hos Andersen. Ja, Andersen gör det fantastiskt bra. Och så kommer Iversen. Oj. 5-1 läge igen för indianerna. Titta här vad som är på väg att hända här i semifinalen. Andersen. Bara de har koll på varandra här nu så att de ser att det är Iversen som är bakom Hans. Oj, nu kommer Emil. Emil Seifedinov tar sig förbi upp på andra plats. Här skiftas det positioner verkligen. Solik vänder till där. Titta här, sidan. Seifedinov försöker. Och så kommer han där, Solik. Kommer Iversen tillbaka. Och det är allt jämt indianförarna som har en 5-1. Var det svänger! Oj. Iversen och... Ja, vad gör han Iversen? Går ut för Hans där? Nu har inte Hans som stannar vägen. Ja, det är helt Emil förbi igen. Otrolig körning här nu när vi är inne på det sista varvet. Och Seifedinov försöker, men det är indianföraren som försöker. Seifedinov! Seifedinov i täten! Inför sista kurvan kan han hålla undan där. Emil Seifedinov vinner hitet! Hur gick det till? Vilket hit! Nej, det är helt makalöst. Kolla på Emil Seifedinov. Nej, det är helt otroligt. Jag har inte sett något liknande i år. Det var in... ser vi starten igen. Emil tittar, ser vad han har, vars olik in i svängen. Han vrider och vänder på det, men kolla Iversen vad han vänder till där ute och kommer på insidan här. Vilken hög fart han har, men samtidigt kan han inte fortsätta utanför heller, för Hans står på tvären där inne i svängen. Och... Nej, det är... Titta här nu. Emil, han har verkligen inte gett upp och han går väldigt tajt där inne nu. Kolla, Hans kommer på innan här. Här är det tajt in i svängen. Det är otroligt att de får plats allihopa. Ja, verkligen. Helt sanslöst. Nej, det är... Nej, men det...